Yeah. I stare at my reflection in the mirror. Vad ska vi äta för snacks då i så fall? Alltså, jag vet inte. Och kolla, vad är detta? Alltså, kolla vad jag hittar. Vad är det? Det är en ring, tror jag. Coolt. Var är den? Ja. Kolla, vi har coola berg. Ja, verkligen. Elvira! Ja, alltså detta stället är jättekul. Det är helt awesome. Vi måste verkligen utforska på det. Precis. Tack för äventyr. When I'm nervous, I have this thing, yeah, I talk too much. Sometimes I just can't shut the hell up. It's like I need to tell someone, anyone to listen. And that's where I seem to fuck up. Yeah, I forget about the consequences, yeah. For a minute there I lose my senses. And in the heat of the moment, my mouth starts going, the words start